Jaha, då har vi alltså upplevt Pite havsbad. Så jävla imponerande var det ju inte direkt. Jag trodde det skulle vara större än vad det var. Och Linnea har till och med hittat blodiglar här. Va? Ja. Blodiglar? Ja. Usch! Ja, det hörde ni Linneas klassiska kommentar. Ja, i alla fall så packar vi ihop och det här är väl det sista vi ser av Piteå för den här gången. Ser du ut? Ja, hej. Hej. Vill du vara med? Har det varit skönt? Mm. Jag hade lite högre förväntningar på Pite havsbad. Ja, jag tyckte det var härligt. Jag trodde jag skulle dö, alltså seriöst. Ja, det var riktigt kallt tycker jag också. Det känns som benen skulle gå av eller någonting. Sen när jag kom in i kanten igen, då blev det så varmt. Ja. Det var ju det. Men nu är det dags att packa ihop. Skön sand. Jag känner att jag inte riktigt har koll på mina kläder. Vi har ingen. Lins klädhög. Ja. En smygfotande italienare. Linnea med något drömskt i blick. Hon kollar på italienaren med Linne. Nej, men det är inte om hon kommer ihåg nu, så jag kan inte hälsa. Vem då? Jag vill hälsa Laurin. Ja, hälsa Laurin för dig. Jag vill hälsa Laurin. Jag vet tre. Ett, två, tre. Kolla på henne! Det är så jävla äckligt. De tjejer som var tvungna att sova med vuxna ska slippa det på hemvägen. Och slippa bo med främlingar. Och därför så kommer vi just stuva om lite grann. Men det blir säkert bra. Jag tror att det blir bra. Jag tror också det blir bra. Och kanske att vi hamnar i en bättre vagn. Hallå Micke. Alltså, han den där killen, han håller på att filma. Men hallå, jag pratar. Filma mig då. Han håller på. Han har ju fått filma de tjejerna och de bara alltså det är synd om dem. Jag kan inte prata. Alltså kolla. Sanna. Och det där är Isse. Var är du det? Här har jag. Ja, det ska vi lägga ut på YouTube. Sanna. Yes. Sepp, Sanna. Micke. Föräldrar. Föräldrar. Jag. YouTube, alla som kollar på oss. Ja. Hej, hej. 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 Hej